Ja, det kan ju vara du bara strålig. Ja, det kan va? Det kan det vara va? Ja, oh, det kan det. Ja, vad kan det vara då? Mm? Ja, du vet ju, jag är ju på banken ibland. Ja, ja, det var det du menar va? Ja, vad kunde det? Jag är glad att du skulle kunna ta av mig. Om du var avgavstås. Nej. Det var hon inte gavna för hit. Nej. Nej. Vi trodde bara att vi skulle fröja av dem. Och så har det här och så har vi åka av dem. Nej. Jo, nu har ju bilarna nere i det. Kom an! Det ser jag nu så har varit. Jag är lycklig när ni får se detta. Jag har många hår förresten. Mm. Jag har ju allt med fråga. Det kan vara det avskitta jag. Själv? Ja, själv. Åh, vad har du hittat ett par? Ja, det kan man hon. Jo, nej, var jag. Jag heter Sven. Jag vet. Jag vet att det är så. Oh my, oh my, på himmet. Ja, jag vet det. Ja, det är med. Och damerna till damen. Mm. Ja. Och så hjälper du öron ibland. Ja, han och hans gav. Ja. Ja, vad snackas helmet åt en salin, en gav och mig. Nej, det heter det va? Nej. Nu har vi arbetslaget så har jag inte sett på många dagar. Det är två man. Så kommer jag och vandrar hem till dig och byggt upp ett allt. Hon har allt sen. Ja, det har hon. Ja. Så kommer de där tåkarna och tre år och bara springer runt. Jo. Ja. Vi bara spelar alla mot dem. Männen? Ja. Nej, och bidrag ska jag. Nej, fy fan. Ursäkta mig. Ja, då. Jag fick inte det. Nej, det var hon det. Det här ädla här hit och den tiden. Ja. Nej, Linda Meijer, vi hade på brysselkålen. Hon är väl där vi ligger någonstans. När tåken kommer, eller? Mm. Ja. Ja.